ci ritroviamo quasi per caso in questa foresta, in cui gruppi di giovani si ritrovano ogni tanto per ricreare tra di loro piccoli santuari di calore e comunità. Jag märker det att när jag faller in i gamla mönster och hänger med människor inte som inte vill se mig och inte möta mig, då blir jag verkligen ledsen. För då förstår jag hur viktigt liksom beröringen och kontakten och den sanna kontakten från hjärtat är. Det är då vi kan spegla varandra och vara autentiska och skapa kärlek.